I måndagens avsnitt av Tarek Taylors Matresa åker TV-kocken tillsammans med till London för att möta Mikaela Hulme, släktforskare. Hon berättar i programmet om hur Taylors morfar räddade hans mormor i Frankrike och hur de levde lyckligt i Sverige. Men olyckligtvis blev hans liv i Sverige satt på vänt på grund av krigsutbrottet av andra världskriget. Så han återvände till Storbritannien och tar värvning. Han går från att vara löjtnant hela vägen till major, säger Hulme. Det senare var en nyhet för Tarek. Vi vet att Ron var med vid en del riktigt tunga strider med stora förluster. Eftersom han hade stigit i graderna lär han ha befunnit sig i frontlinjen med de här männen, säger Hulme. När kriget tagit slut sammanfattade morfar sina krigsupplevelser i en essä. Detta då Tarek var i 16-årsåldern. TV-kocken förklarar i programmet att han trodde att sammanställningen var borta, men det visar sig att den finns kvar. Han bläddrar i den och torkar tårarna. Vissa saker är svåra att förklara. Men min morfar lämnade spår efter sig som kom att påverka mig och mina val jag har gjort i livet. Och trots att han var så pass nära så fanns det saker han aldrig berättade. Inte för mig, skriver Tarek Taylor på Instagram. Han fortsätter, men en del av det han var på efter kriget, dokumenterades av en ung man och finns att läsa i SN, Ett liv, ett krig. Jag trodde den var förlorad. Efter att ha läst morfars ord från kriget har Tarek ett tydligt budskap. Morfar berättar om händelser ur kriget som är så fasansfulla att det är svårt att förstå att de har ägt rum. Krig förstör så mycket mer än man vid första anblick kan se, och det påverkar generationer, skriver Tarek och fortsätter. Kanske om vi visste mer, skulle vi anstränga oss ännu hårdare för att det aldrig ska eskalera till det brutala våld som krig är. Kanske kan vi en dag lära oss.